Hej och välkommen igen till Svart på vitt. Dagens avsnitt kommer att handla om manlighet. Och vi som sitter här är jag, Fredrik. Och jag, Andreas. Och tillsammans så är vi bakom Angus Coaching Som du känner till om du redan har lyssnat på första avsnittet. Och har du inte lyssnat på första avsnittet så rekommenderar vi att du gör det. Den här podden handlar ju om Prestation och välmående i olika former. Och som sagt, dagens avsnitt så kommer vi prata om manlighet. Jag har gjort så här. Jag gjorde en snabb googling här. Mm. Manlighet definition skrev jag in. Vad spännande. Ja, eller hur. Och det första jag får upp då är Wikipedia och då är det inte manlighet utan maskulinitet vilket vi får väl säga är samma sak. Då står det så här. Maskulinitet är beteenden, kvaliteter eller egenskaper som kännetecknar, förknippas med eller anses vara passande för män. Mm. Mm. Spännande. Mm. So far so good. Mm. Vad säger man? Eh, men lite grann så är det ju så här. Beteenden, kvaliteter eller egenskaper som kännetecknar, förknippas med eller anses vara passande för män. Det man kan ifrågasätta här är ju om vad är det som Vi, avgör det? Precis, vad är det som avgör vad som är passande för en man? Och vår utgångspunkt är väl lite grann att här finns det massa dåliga exempel egentligen. Mm. Det finns massa exempel på när manligheten står i vägen för att man ska må bra. Ja. Mm. Vad säger du? Vad är, vad är din liksom, utgångspunkt här? Ja, det är ju... Är det viktigt att prata om det här? För annars kan vi lägga ner direkt. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. är, ja. det är, i, alla fall, det är i alla fall väldigt intressant att prata om det. Och mm. höra hur... Hur andra ser på det, kontra hur jag ser på det. Mm. Hur ser du på manligheten? Ja, den är ganska odefinierad, skulle jag vilja säga. Mm. För att... När man är uppvuxen på 80-talet så fick man ju... De förebilderna som man hade då. Mm. Det var ju eh, Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, Dolph Lundgren, mm. Jean-Claude Van Damme. Eh, det är ju muskelknuttar alltså. Mm. Som, eh, som är stenhårda, som aldrig viker ner sig. Som eh, kämpar, de kämpar, men de har en slags inre kamp. Eh, ett lidande. Skulle jag säga. Och det man fick, jag fick från min farsa var ju att eh, män, män pratar inte om känslor. Och det finns inget som heter ont och det finns inget som heter kallt och det finns inget som heter eh, rädd. Mm. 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 Så det är, väl, det är väl utifrån det som jag ser på manlighet. Men det har ju förändrats nu när man själv har blivit eh, eh, äldre. Mm. Och kommit upp i 40-årsåldern. Och framförallt då när man själv ska på något sätt vara exempel åt sin son. Mm. Sin egen son och ge honom verktyg och visa hur, hur, hur jag tycker att en, en man ska vara. Mm. Och det sätter ju allt på sin spets. Mm. Eller vad säger du? Ja, ja jag, jag håller med. Och, och vi kom ju... Båda två från en kampsportsbakgrund ja. och har tillhört elit där. Och jag tror att, ja, men som du säger, framförallt Framförallt när, ja, men som den när jag började träna i början på 90-talet så fanns det väldigt mycket, om man ska kalla det destruktiva, mansideal och mm. machokultur. Osäker på om det är mer än vad det är inom andra idrott. Jag har ingen erfarenhet av så mycket Nej, annat. Men, men, men jag vet att det var mer då än vad det är nu. Samtidigt så tänker jag så här. att Det här är en grej i samhället som, som, som ändras. Det som vi tar upp nu är egentligen inget nytt. Det är många som tar upp det. Men jag tror inte att det är många som är som du och jag som tar upp det. No, okay. Och med det menar jag att jag tror att många utifrån Kanske ser på Jag vet inte hur folk ser på mig men jag tror att när man ser dig så, så, så är det nog Tror jag att man ofta har sinnebilden av en, en, en ett, ett macho ideal liksom mm. eh, Sen vet ju jag som känner det att det inte är så mm. eh, så, så det är en, en utgångspunkt som, som jag tänker Att, mm. att vi som eh, numera före detta kampsportare och några som skulle kunna falla in i den här stereotypa bilden. Att vi har lite extra ansvar att ta i den här frågan. Mm. Min andra utgångspunkt är ju, precis som du tar upp, med ens barn. Mm. Jag har ju också en son, en son och en dotter. Och min son är fem år gammal. Och jag vet redan nu att vi, inte för att jag inte öppnar upp för att prata om känslor som jag vet att han har lite svårt för det ibland. Om han eh, har blivit ledsen eller någonting som har hänt till exempel. Så, så tycker han att det är jättejobbigt att, att ta upp det. Okay. Han vill oftast inte prata om det. Utan man får liksom försöka få honom att, att våga mm. göra det. Och som sagt, jag tror att det, det här är någonting som man för <går> när, när vi var små, inte hade tagit det på samma sätt. För att det var mer accepterat att Nej, men, Äh, killar. Mm. Vi, behöver, vi behöver inte prata känslor. Inte ska du, du som är stor och stark. Mm. Inte ska du vara rädd. Nej, inte ska du vara ledsen. Uh, och jag tror att om man, um, om man trycker undan sådana här saker. Så skapar det en massa skevheter som man får kämpa med när man är äldre. Ja, ja precis. Och även uh, det som, som, som jag kan se som uh, jag vet, inte, jag vet inte om det var direkt uttalat när jag var liten. Men det var ju det här med ho homofobi också. Mm. Som att... Eh, jag vet att det var väldigt homofobisk i min ungdom. Mm. Att Fan, det är jävla i det, mm. ja. mm. det där. Det där är så jävla fel alltså. Mm. Ja. Medan idag, och 20 år senare, så ser jag att men varför då? Mm. Nej, precis. Det har ju inget, har ju ingen relevans i att det skulle vara fel på något sätt. Eller att det skulle vara fjolligt eller sådär. Nej. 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 Men det tror jag att man kan utveckla som människa. Mm. Jo men så, så är det ju. Och, och det där är ju en, en del av det. Jag tänker att de där eh, idealen som du säger, de... Eh, de fanns ju mer för... Eh, om jag ska ta som exempel nu då. Jag har ju flera vänner som är, som är homosexuella och även som lever med, med män. Mm. Um, och Om jag ska ta ett extremt exempel så min farbror. Som är. Han är nu alltså 70 år gammal. Han kom ut. Eller han kom egentligen aldrig ut. Som gay. Utan han. Levde med sin kille eller partner i ja, ett lite undanskymt liv mm. kan man säga. Ända tills framför... Tills kanske åtta år sedan mm. eller något sånt. Och jag, jag tror att det här hänger ihop med att de idealen som var när han var i den åldern som vi pratar om nu var kanske ännu starkare. Ja, men det tror jag nog. Uh, ja. Så det... Det är ju helt klart så att det, att det händer saker. Ja. Att det går åt rätt, åt rätt eller ett bättre håll. Medan de här sakerna fortfarande finns kvar, tänker jag. Ja, men jag tycker jag blir förvånad när man hör unga människor som är så här mellan 15 och 20. Mm. Som uttrycker sig på, på ett homofobiskt sätt. Mm. Och då menar jag, nu pratar jag faktiskt, nu pratar jag om killar som pratar om manliga homosexuella. Mm. Det är det jag menar med det. Precis. Men jag, jag tänker att det hänger ihop med de här... Med vad är idealet för, för en kille? Mm. De här egenskaperna som, som det stod så fint om på, på Wikipedia här. Mm. Eh, och att man då på något sätt ser det som homosexualitet som en... Ett, eh, eh, ett eh, bevis på motsatsen eller vad man skulle mm. säga. Mm. Det är väl någon slags stereotyp bild som... Eh, eh, som jag antar att kommer dels från media och, ja. och, och vad det kan vara. Det är inte så att du behöver vara fjolla för att du är gay. Nej, tänker jag. Nej så är det väl inte. Nej. Men, och, och det hänger ju också ihop med, då, med vilka egenskaper är de här manliga egenskaperna som man värderar högt. Mm. För det är kanske de sammanhangen det kommer fram. Ja. Att en man ska vara eh, stark och Orädd och uh, inte visa för mycket känslor och, mm. och allt vad det kan vara. Mm. Mm. Och det i sig är ju, <laughs> som sagt, väldigt destruktivt. Ja. Och kanske kan hindra en i, i prestation också. Men man ja, kanske kan säga så alltså här till och med, att, en, att inte visa känslor är ju en svaghet. Ja. För hur ska du kunna hantera allt du har inom dig liksom? Ja. Det är ju, uh, ja. Det byggs ju bara på, ju på hög bara. Ja. Och sen så, så... står man där och, och så får man en jävla hjärtinfarkt för att man har för mycket skit som... Som har byggt, byggt upp <laughs> Nej ja. men är ungefär ja. e Eller så får man ingen hjärtinfarkt. Men man går igenom livet och är ständigt stressad. Ja, det man, är bara bitter. Ja. Man kanske, man kanske hinner glömma bort på vägen varför man... Man är som man är och tänker som man tänker liksom. Ja. Att man... Ja men säg... Någonting som vi inom idrotten har stött på. Då. Det här med att man som idrottare förknippar sin, sin prestation med ens egen värde. Mm. Jag tänker att det kan hänga ihop lite grann med det. Ja, att, det tror jag att för, att, för att vara någon så kan du inte vara svag. Du måste prestera och utåt visa mm. att, att du är den här starka personen. Liksom. Ja. Då finns det inget utrymme för, för misslyckanden. Nej. Så att din prestation och ditt eget värde mm. i viss mån skapas av den normen som finns. Liksom. Ja. Men det, alltså det där är ju direkt ihopkopplat med självkänslan. Mm. Som... Eh, ja, men vadå? Är det, är det, växer du upp i en sån eh, machomiljö Eller machokultur om man säger så, så. Och känner att fan, jag, jag är ju inte så här. Mm. Jag är inte så här egentligen. Mm. Nej, men då är det ju hela tiden sämre och dålig. Mm. Ja. Och du får den... Eh, du gör väl förmodligen den kopplingen själv att jag är inte som man ska vara. Och jag är inte mm. så här orädd som jag borde vara. Eller jag är inte mm. så här stark. Så då känner man sig dålig istället. Mm. Och vad gör det med självkänslan? Det är ju det ingen... Det, det tar, självkänslan förrodas ju inte i det där direkt. Nej. Man är verkligen... Mm. Nej, verkligen. Någonstans handlar det också om acceptans liksom, för, för den, den man är. Mm. Och det kan ju vara, Det där är någonting som, som måste finnas en kultur för. Oavsett var man är någonstans. Mm. Jag tänker om, om vi pratar om idrott men även på, på en arbetsplats. Då, jag tror att det på väldigt många ställen är... Man visar inte svaghet. Nej. Exempel. Du visar inte när svårt för någonting. Och, det, det kan såklart vara oavsett om man är kvinna eller man att det kan vara så här. Men jag tänker kanske framförallt för män. Mm. Att det är en del av ett. En, en mansnorm och ett machoideal som man inte liksom. Alltså sätter käppar i hjulet där. Mm. När man inte lever upp till det. Mm. Det är det som gör att man inte kan. Erkänna svagheter eller mm. liksom våga visa det utåt. Ja. Det är ju. Ja. Hur, ska man, hur kommer man till... Hur kommer man någonstans med de här grejerna då? Ja, det är en bra fråga. Men viktigast är väl att öppna upp. Ja. Och, och prata om saker och ting. Ja. Och framförallt prata om det här med sina, sina barn. Ja. Sina pojkar. Och mm. även sina, sina döttrar med såklart. För mm. de ska ju inte å andra sidan ha någon slags eh, förväntan. Nej. På grabbarna då, hur de ska vara. Nej. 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 Men det där är ju... Jag vet inte om man säger så här, ja, men det var, det var så dåligt när vi växte upp. Men frågan är om det är bättre idag. Nej. Alltså det är frågan om alltså. Nej, precis. Du. För det är, men det är kanske, det är lite på ett annat sätt. Ja. Ja, men och nu har vi ju rört oss i alla möjliga liksom, ja, områden precis. här. Ja. Allt från homosexualitet till... Mm. Men för en sak, homosexualitet som var, var, bara. Yes. Darin kom ju ut som homosexuell bara för ett tag sedan. Mm. Och jag hörde mina barn prata om det där. Eh, inte i något nedvärderande sätt, på något sätt, men ett förvånande sätt. Mm. Och det tänkte jag så här, men varför är det förvånande idag? Varför är det mm. Mm. Varför är det? Mm. Varför är det ens relevant? Nej, precis. Aj, men det är kanske det som är ja, frågan. Vad, vad spelar det för roll? Ja. Har, har det något att göra med, med hans... Gör, gör det hans musik bättre mm. eller gör det hans musik sämre? Ja. Eller gör det honom som människa bättre eller sämre? Ja. Alltså det är helt irrelevant. Ja. Nej, men det, det där är ju, Jag har en kompis som är Som är idrottslärare. Mm. Och han är i grunden fotbollskille och Inte stereotypt homosexuell. Nej. Så. Men han, är, han lever tillsammans med, med en kille. Mm. Och jag vet att i samband med någon festing och så är det en av hans kompisar som kom fram och ifrågasätter varför har inte han kommit ut inför sina elever? Mm. Varför vet inte de om det? Mm. Och då kan man tänka så här att ja men visst, å ena sidan så så vore det kanske bra för de här unga grabbarna att veta att den här killen som till synes lever upp till många saker som ni skulle uppfatta som macho-grejer. Mm. Mm. Han är i själva verket gay. Mm. Uh. Och inte macho då? <laughs> och, <Eller? laughs> nej, nej, nej. Men må, kan man vara macho och och då? Ja, uppenbarligen. Ja. ja. <laughs> Nej, men jag menar att, att den bilden som stereotypa bilden som, som mm. då vissa har och mm. kanske framförallt unga grabbar. Mm. Men samtidigt så varför ska han redogöra för det? Ja, exakt. Det är ju ingen annan som gör. Nej. Och det, där har vi någonstans ett, ett, vad ska man säga, en, en del av av problematiken, om man ska kalla det så, just, just nu inne på det området. Att, eh, ja men det har ju ingen med att göra egentligen. Låt Nej. det vara självklart. Ja, visst. Och det är det som är lite det blir problematiskt när man ska prata om, så, ja men nu måste vi, vi ska ha mer öppet om homosexualitet och eh, vad det nu kan vara. Men då helt plötsligt så, så belyser man det ju på ett sätt som kan vara negativt. Mm. Vilket gör att det istället då blir ett, ett, att man placerar sitt fack hela tiden. Ja, precis. Ja. Men om det istället finns en självklarhet i att det finns olika sätt mm. att vara och mm. göra saker och se på saker. Mm. Då blir det en helt annan grej. Ja. Och jag tänker att det hänger ihop också med, på samma sätt som, när jag tänker som mina barn, som har vuxit upp med att se våra kompisar som lever ihop, mm. fast med någon av samma Kön. Mm. För de är inte det konstigt. Nej. De reflekterar inte ens över det. Nej. Vad jag vet i alla fall. Jag har aldrig hört att de har gjort det. Nej. Och jag tänker, som har träffar mycket barn och, och ungdomar eh, i skolan och så. Att eh, ja, vara var noga med att man pratar inte om att ja, men, när du växer upp och träffar någon tjej. Eller när du växer upp och träffar en kille. Mm. Utan ja, men håll, låt det där. Var öppet liksom. Ja, och det kanske låter väldigt politiskt korrekt och så här att men ja, när du träffar en partner. Men någonstans så tänker jag att det är en viktig grej. Jag tycker det är absolut viktigt. Och det är någonstans här, här det måste börja också. Med Samma om vi ska tillbaka till det här typiska manliga egenskaper mm. men att prata om känslor. Det är ju en sak att jag Försöker jobba med min son och få honom att försöka öppna upp om vad är det som är jobbigt nu? Varför, mm. varför känner du så här? Vad känner du då? Ja. Det är okej okay att vara ledsen. Det är okej okay att vara rädd. Eller det är okay, det mm. Men jag har ju också ett ansvar som vuxen att visa det här. Mm. Min, min roll som förälder i det här fallet blir ju inte bara att tala om för honom hur det ska vara. Nej, det utan måste att, du vara för, att vara en förebild i det. Ja. Och det är ju det är så mycket som ingår i det. Mer än att liksom... Hur jag pratar om, om känslor själv. Mm. Kan, jag, kan jag våga visa svaghet? Ja. Kan jag våga erkänna när jag har gjort någonting fel? Mm. Eller när jag är nervös inför någonting eller mm. rädd. Där är det ju liksom en jätteviktig grund som sprids och tänker jag, i generationer. Helt klart. Helt klart. Och jag tror det är... Alltså de, de, som, de unga som jag har pratat med som i coachningssammanhang. Mm. Där har du ju... Det är fortfarande de här begränsningarna som, som jag hade. Mm. Fast, fast nu då 30 år senare. Vilka begränsningar det är det? Jo, men det är de här begränsningarna att kunna prata om saker framförallt. Och mm. kunna visa på eh, eh, sårbarhet. Mm. Att det är liksom, när man håller det där för sig själv. Och, mm. Man, man ska ta hand om saker på eget sätt. Alltså, man, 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 man löser saker själv. Mm. Att be om hjälp är en svaghet. Mm. Och det tycker jag är så jävla dåligt. Mm. Att, det, att det är så. Mm. Hur ska du kunna göra en förändring då? då är det, om du bara brottas med dig, med dig själv hela tiden. Nej. Som, som jag gjorde. Mm. Och som du gjorde också förmodligen. Mm. Jag tänker att man också hittar. Då får du inte de här perspektiven på det. Nej. Som någon utifrån kan ge dig. När du pratar med dem. Jag tänker att man också hittar ibland destruktiva sätt att hantera det här. Ja. I extrema fall så skulle det kunna vara alkohol eller droger eller vad det ja, kan just. vara. Med. Jag tänker att även idrott som är väldigt bra ibland kan bli destruktivt på det sättet. Att man gömmer sig i någonting. Mm. Att man använder idrott för att stänga av ett brus i skallen som ja. Som liksom är destruktivt för en. Mm. Och, och, och det då, är inte det då, fel. Man kan behöva en fristad liksom. Ja, Oavsett om det är idrott eller musik eller vad det kan vara. Ja. Droger är väl ingen bra fristad. Men Nej. man behöver den. Men man behöver nog också våga möta sig själv liksom. Ja, jag har helt klart framför allt det. Men det har ju med med, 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 med självförtroende kontra självkänsla. Eh, mm. Att... Eh, om jag talar för egen del så hade jag ju jättebra självförtroende mm. i idrotten. Men utanför så hade jag ju noll självförtroende på grund av att jag hade så dålig självkänsla. Mm. Och det blir ju destruktivt i sig då. Mm. För att jag skulle ju... Alltså jag kunde... Jag var rädd för att visa upp vem jag egentligen var. Mm. För att det, det, det fanns så mycket förväntningar på en. Som att man skulle vara så tuff och stark. och År som vi sa. Mm. Med, I och med att man var boxare. Mm. Men jag, jag var inte sån. Nej. Nej. Och då handlar det om att då börjar man spela roller istället. Mm. Ja, ta på sig en mask. Eh, leva upp till de här förväntningarna. Mm. Och, och göra en massa jävla dumma grejer som man egentligen, eller som jag egentligen inte hade behövt göra. Men, men för att på något sätt så förväntades det av mig, tyckte jag. Mm. Fast det kanske inte gjorde det egentligen. Nej, ja, precis. Det fanns ju en eh, psykolog som hette Carl Rogers som pratade om eh, själv och ideal själv. Mm. Att man har ett ideal själv, alltså en idealbild av hur man skulle, den personen man skulle vilja vara. Och så har man ett själv som, är den, den som man faktiskt är. Mm. Och om de här inte är synkade så, så kommer man inte må, må bra. Om de tvärtemot när jag synkade så kommer man må bra då. Mm. Och det här är ju en typisk sån grej. Ja. Att man skapar en idealbild som kanske är omöjlig att nå upp till. Mm. Och som inte är speciellt sund. Mm. Och som du säger, för att kunna hantera det här så behöver man sina masker. Och man behöver liksom ja. gömma sig i någonting. Då. Ja. Uh -huh. Men jag kan ju säga att jag hade ju inte... Jag hade ju... Eh, jag hade en mental coach. Som eh, skulle kunna hjälpa mig med det här säkert. Mm. Men jag var ju inte öppen för det. Nej. Nej, Det var ju samma sak där. Jag kunde inte visa mig svag för honom liksom. Nej. Men, eh, det det blir ju det blev kontraproduktivt då istället. Ja. Och han ställde inte han ställde inga obekväma hårda frågor heller. Nej. Och eh, det vet jag inte vad, vad, vad det berodde, berodde på. Han måste ju ha sett på något sätt att eh, eh, att det inte riktigt funkar med Andreas Gustavsson. <laughs> okay. liksom. Han sa en gång så här, ja Andreas, för det var faktiskt, det var en period när jag hörde röster och det var inte så bra alltså. Nej, det okej, så där. Ja, och jag hörde röster när jag, när jag skulle ligga och, när jag skulle somna varje kväll mm. så hörde jag röster och så blev det så att de började skrika så jag vaknade så det är jättesvårt att sova. Så pratade jag med honom om det och han sa så här, Åh, men du kanske ska gå och prata med en riktig psykolog. Mm. Mm, men då kände jag, nej fan, jag tänker inte bli ett jävla headcase alltså. Så nu får jag skärpa till mig. Och då fick man ta på sig den här rustningen och masken ännu mer. Va? Mm. För att visa att jag är inget jävla headcase. Mm. Och det är ju en förlängning i det där. Ja. Jag tänker så här. För det första så tänker jag att om man hör röster så bör man definitivt gå till en psykolog. Mm. Det, det är mm. den ena fast grejen. Det, fast det gavs ju sen. Ja. Vad ja. ja. ja, som liksom... Dra åt slipsen. Ja, det, det var mest det jag ville att du skulle säga. <laughs> <laughs> för, att lugna, för att lugna de som lyssnar. Så ja. Fortsätt lyssna. Uh, ja. ja. Uh, nej, nej, men jag tänker att... Jag hade också en mental tränare när jag var inom idrotten under en period. Mm. Och fokus där var ju inte så mycket hur mår du. Utan fokus var ju just på prestation och vissa mm. grejer som vi gjorde var jättebra. Ja, ja det äh, vi gjorde var jättebra också. Men ja. det var som du säger, bara kopplat till prestation. Ja, precis. Ja. Och det är, kanske, det är lite som att man håller på med fin snickeri- mm. Fast du inte har byggt en ordentlig husgrund. Liksom. Ja. Och jag tänker att nu, och så är det säkert i, i den världen, att många tänker om. det. Att man fokuserar mer på den här grunden och mm. accepterar känslor och se. Ett lite mer, vad ska man säga, grundat psykologiskt sätt att mm. se på det. Mm. Men äh, det man kanske skulle behöva göra mer är ju just nu att möta det här någon annanstans. Ja. Att, som sagt, hur får du någon att våga öppna upp? Ja. Det här är ju mycket en ledargrej. Ja, det tror jag. Och jag menar absolut inte det här bara ur ett äh, idrottsperspektiv. Utan lika väl som är du chef, är du lärare, är du någon som jobbar med barn och ungdomar eller ja, vuxna för den delen som på något sätt ska prestera. Mm. eller ja Och det gör man ju generellt om man är ledare åt någon, mm. då ska de ju prestera någonting. Så kanske man behöver öppna upp för och vara en lyhörd inför vad som för sig går i människors inre. Liksom. Ja. Och vad människor har för för saker som är i vägen för att de ska våga vara ärliga mot sig själv. Ja. Vi pratade ju om det här i vårt första avsnitt. Det förra avsnittet om att hitta sitt varför. Mm. Och förstå varför man gör någonting. Mm. Och för att kunna göra det på allvar så måste man ju kunna se sig själv ärligt också. Mm. Man, man måste ju kunna erkänna för sig själv. Vem obekväma man är. obekväma sanningarna. Obekväma sanningar. Ja, precis. Och det är ju... Det är ju inte lätt. Nej, det, är inte. det är någonting man behöver träna på, tänker jag. Och kanske är det en av de här, man pratar om att man ska vara bäst när det gäller, så en sån här mental förmåga är kanske att träna upp förmågan att se, se sig själv. Mm. Där man är. Mm. Absolut. Jag har ja. en liten anekdot här kan dela med mig av här faktiskt, som hände när jag var på tävling i Ryssland en gång. Kör. Apropå det här med ledare. Och det var ju, svenska landslaget var på träningsläger i Ryssland. Och jag hade tagit bronsmedalj på EM två år innan. EM och VM går ju vartannat år. Eller gick då i alla fall, jag vet inte om det är så nu längre, men det var så då. Och då var vi på träningsläger i Ryssland inför VM Nej EM som gick i Ryssland. Och kom dit och man var lite förväntansfull. Det var ju alltid obehagligt att vara i Ryssland på träningsläger för att man fick stryk. Som fan, men man visste ju att fan, det här blir man ju bra av. Mm. Eh, och eh, det var en tränare där som, när vi kom dit. Jag tror det var i Podolsk vi var. Eller så var det i, i eh, vad fan heter det, Tjekov mm. Tjekov eller Podolsk, mm. en sån här träningsanläggning i Ryssland. Eh, och det var den som jag, eh, en ryssen som jag förlorade mot eh, i EM. När jag tog bronsmedalj. Som... Det var hans kille med den ryssan bli blev proffs. Mm. Mm. Så när, jag, när vi kom dit på träningslägret så tog han mig i hand och så sa han På någon knagglig engelska att nu är det din tur Andreas. Nu är det liksom, nu är det din tur. Mm. Jag kände, oh, fan det är min tur nu. Mm. Mm. Eh, men det var en ny ryss där. Som... Eh, hette Roman Romanchuk. Och ni som... Ni som eh, inte av boxning, ni vet vem Roman, Roman Choké är. Mm. Han... Eh, hade precis kommit med i landslaget. Eh, men han skulle inte vara med på EM. Men... Eh, jag, fick, jag fick träna med honom och spana honom. Och jag fick så fruktansvärt mycket stryk av honom. Dels då så... Var han ju bättre än mig, men då är det styles make fights va. Mm. Så han, han hade en stil som var inte alls var optimal för min del. Men jag fick massa stryk från och det var ju knäckande alltså. Mm. Plus att jag pajade min hand. Så då, sa, då tänkte jag såhär, jag, jag kan inte åka till EM. Jag måste åka hem och kurera mig och liksom... Eh, komma... Jag kände mig knäckt. Mm. Jag kände mig knäckt. Då gick jag till våran förbundskapten och sa att, du jag kommer inte åka på EM. För att... Eh, jag är på grund av det här och det här och det här. Och jag har ont i handen. och- jag får så mycket stryk nu. Känner mig jäkligt låg. Då sa han så här. Andreas, tänk inte så mycket. Mm. Kör bara. Mm. Så där var ju lock liksom, dörren var ju stängd där. Mm. Och jag pratade med min farsa som var med. Min farsa var ju, var ju min coach. Han var med och han sa så men Du ska göra det som känns bäst för dig. Mm. Och sen så gick han och köpte rysk vodka. Och så låste han in sig på sitt hotellrum och söp ner sig. Mm. Och vad lämnar man då för, för signaler? Mm. Till, till den aktiva. Mm. När man dels inte vill, man vill inte prata om det som, som stör den aktiva. Nej. De processerna som sker i den aktivas hjärna. Mm. Mm. Och en egen coach, och min farsa, han super ner sig på grund av det. Mm. Och låser in sig. Mm. Jag tycker det är helt absurt. Mm. En... Och då måste jag då själv stå och ta det beslutet. Mm. Det är klart man tar ju alltid sina beslut själv. Men jag måste då gå emot vad de, vill, vad de så tydligt inte vill att jag ska göra. Det gör jag, då tar jag det beslutet själv att göra det. Så jag åkte inte på EM, då åkte hem istället. Nej. Tog ett break. Mm. Men det gör ju inte susen för välbefinnande direkt. Nej. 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 Det var en äh, spännande kombination av Tystnadskultur och mm. ett underhållande av Destruktiva normer kan man ja, säga Absolut Absolut, och alkoholism <laughs> och alkoholism <laughs> Det gör ju inte Det gör ju inte saken bättre Nej precis så. Men det här, här skulle man kunna Om jag ser tillbaks på det va? Så, om man, Hade jag blivit bemött på ett annat sätt där mm. Och Fan, både vår förundskapten och min farsa som visste jag jag var en tänkande individ mm. Som funderade mycket över saker och, mm. och ibland så tog ju de negativa tankarna överhand. Mm. Ja, men då måste man ju få styrning där. Yeah. Kan ju inte bara säga så här, nej det där pratar vi inte om. Nej, precis. Och det kanske inte... Det kanske inte bara handlar om att få styrning, tänker jag. Utan det kanske handlar om att också bara få ta upp saker till ytan. Ja. Låta dem vara där. Och acceptera läget som det är. Mm. Precis, avdramatisera. Det är en del av livet. Och det är väl det som också gör det här så destruktivt. Om man ska säga att det finns en viss norm för hur, mm. hur en man ska vara. Mm. Och att den normen blir extrem hos en, en boxare eller fighter överlag. Så. Ja. Att man behöver liksom slå hål på den där. Mm prata pratar om saker. Ja, precis. Alltså, vad är det som, som försiggår i huvudet? Ja. Sen finns det ju en gräns såklart. Mm. Eh, tycker jag i alla fall. Mm. Där, man, där man faktiskt får, ah, men, nu är det så här och då får man bita ihop. Mm. Men vart den gränsen går, det ja. kan jag inte riktigt säga. Nej. Och det är nog från fall till fall. Visst, så är det. Ja. Men, men det handlar ju också någonstans om att oavsett vad det är som är och varför det är. Mm. Så om du tar upp det till ytan, så det finns ju där liksom. Ja. Du behöver ju hantera det på något sätt. Ja. Antingen så behöver du, okej okay, nu är det så här. Jag lägger det åt sidan och så gör jag det jag ska i alla fall. Mm. Eller så, okej okay, nu är det så här, kan jag göra någonting åt det här? Mm. Jag skulle kunna göra det här. Mm. Uh, och i det här fallet så, så kanske det bara hade handlat om någon slags, okej, okay, du känner så här, men gör det här nu i alla fall. Mm. Trots att du, har, mm. att, att du har den här, den här känslan. Liksom. Mm. Att acceptera vart man är någonstans. Ja, visst. Har du varit med om något? något liknande? Eller ja. något som har satt, vad ska man säga, din manlighet S på spets? Som har satt manligheten på prov. Den förväntande manligheten på spets. Ja. Jag tror generellt, om vi tänker på kampsportstiden så. så och det här tänker jag hänger ihop lite grann med kommunikation. Och också som vi säger vikten av vilken ledare man har. Mm. Jag hade en ledare en gång. Jag har haft jättemånga bra coacher. Och så har jag haft någon coach som jag inte riktigt har klickat med. Så. Mm. Och den här coachen, han... Jag kommer ihåg speciellt ett, ett EM. Där jag verkligen... Jag var ju verkligen så att jag förknippade mitt egenvärde med min prestation. Mm, ja, men så var jag också. Ja. Och, och trots att jag nu har det blivit uttagen till ett EM så är du en av de bästa från, från ditt land som ska få representera landslaget. Mm. Trots det så hade jag jättemånga tvivel när jag väl stod där. Mm. Och tänker att jag, liksom, jag har inget här att göra, jag, jag duger inte till mm, det här. Okay. Och jag tror att just den här coachen som jag hade, han var inte så bra på kanske att öppna upp för det heller. Eh, och vad det beror på, det är ju, det vet inte jag. Men jag vet att jag står på mattan eh, och ska köra första matchen. Jag har all, all den här ångesten liksom som pumpar i kroppen. Och så skriker han... Nu eller aldrig! Nu eller aldrig! Och det var ju inte det jag behövde höra just då. <laughs> Där hade jag mått bra av att... Vet du vad? Du, vad känner du nu? Men jag är rädd. Jag är rädd för att jag ska misslyckas. Jag är rädd för att jag ska framstå som dålig. Mm. Du behöver inte bekymra dig om det. Du har redan visat vad du kan. Nu behöver du gå upp här och du ska fokusera på en, en sak i taget. Mm. Och någonstans så är ju det här en, en kommunikationsgrej. Därför att jag, och nu var jag en ung <går> utövare, men jag har ju också ett ansvar att tala om hur jag känner. Ja, såklart. Och som ledare så har jag ett ansvar att för att öppna upp för det. Mm. Och där klickar inte det här. Så jag vill inte lägga någon skuld på någon egentligen. Nej. Jag har kommit dit att jag liksom Hade det här varit för ja, på den tiden som det var då, då hade jag uttryckt mig på ett annat sätt tror jag. Mm. Men någonstans så måste jag ändå förlåta och se vad ligger bakom det här? Mm. Vilka idealer som har påverkat honom? Mm. Hur har han haft sin karriär. Sen har jag haft många tränare som har kunnat bemöta det här på ett mycket bättre sätt och som har kunnat lyfta fram eh, och hjälpt mig att fokusera. Och de sakerna tar jag med mig resten av livet. Men det här var väl ett sånt tillfälle där, mm. där man kan säga att någon slags macho ideal kom i vägen. Mm. Ja, men jag kan säga att jag, jag, jag lägger ingen skuld heller på, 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 från den här anekdoten då som jag berättade. Jag lägger mm. ingen skuld på dem, för de de reagerar utifrån deras mm. världsbild. Mm. Ja, precis. Och det är inte mer, mer med det. Nej. Man kan väl, det. Det som vi har som utmaning är att försöka förändra den här världsbilden. Ja, försöka, försöka förändra de här eh, idealen. Och normen för vad som är manligt och vad som inte mm. är det. Och, och Vi har ju varit inne på flera olika delar här. Och allt det här allt ifrån hur man ser på homosexualitet till hur man pratar om känslor. Till hur en man ska bete sig, se ut. Det är så många aspekter av det här. Liksom. Det här kanske vi får återkomma till. Det tänker jag att vi får göra definitivt. Klart. Och något, som, något som vi bör ta, även ta med det är ju... Nu, har vi pratat, nu pratar vi om manlighet, men kvinnlighet också. Ja, precis. Det är kanske inte vi rätt personer att, att prata om utifrån egen erfarenhet. Nej. Vi kanske behöver, vi behöver en gäst här kanske. Vi behöver en gäst när vi gör det. Mm. Det, kommer vi, det kommer vi lösa framöver. Ja. Jag tänker så här. Mm. Att, jag hoppas att du som lyssnar fick ut någonting av det här. Ja. Och kom gärna med synpunkter och kommentarer. Jättegärna. Och ska man sammanfatta det här avsnittet i någonting så får väl veckans tips då vara att du som ledare, chef, förälder. Vad kan du göra för att eh, luckra upp den här destruktiva mansnormen som finns? Ja. Vad kan du göra för att man ska våga öppna upp om sina känslor, våga visa svagheter? Mm. Vad kan du göra där? Fundera över det och fundera över vilka, vilka normer och ideal som styr dig och varför. Jag tycker destruktiv mansnorm låter fel. Ja. Ska vi... Låst mansnorm skulle låst säga. Ja. I och för sig, den kan ju vara destruktiv på det sättet att den framkallar våld i situationer. Ja. Så det är en destruktivitet i det. Här. Men just att den är så pass låst. Ja. Inbunden och låst. Ja. Den inbundna och låsta mansnormen. Ja. Precis. Mm. Yes. Tyck ja. till. Kom ja. med synpunkter, åsikter, frågor. Och som sagt, hör av er. Kommentera gärna eh, vad, hur ni ser på det vi har pratat om. Vad ni har för infallsvinklar. Jag gör gärna det så kan vi ta upp det eh, i senare avsnitt. Mm. Och diskutera vidare här. Verkligen. Vi finns på Facebook. Angus Coaching. Vi finns på Instagram. Och vi finns på YouTube. Ja. Hör av er om ni vill diskutera. Och är det så att ni är intresserade av att boka någon form av coachning eller föreläsning. Så... Eh, Hör av er så, så kan vi föra en dialog kring vad som skulle passa er bäst. Absolut. Yes. Yeah. Det var allt för idag. Ja, yeah. tack så mycket. Tack, tack så mycket. Vi ses nästa gång.